Tom, det är återigen dags för Svenska Cupen. Berätta, hur känns det? Det blir en rolig match, verkligen. Det blir dubbelmöte nu mot Malmö. Så jag ser fram emot det väldigt mycket. Hur bra koll har du på Malmö? Ja, ganska bra koll ändå. Jag har kollat lite på dem några gånger. Very good, very good. Hur känns det att Svenska Cupen gör comeback så här? Det är ju jätteroligt. Alltså, fotboll, det är alltid kul liksom. Och sen om det är Allsvenskan eller Svenska Cupen spelar egentligen inte så mycket roll för mig. Utan det är kul med fotboll liksom. Du hade en lyckad derbydebut. Hur har dagarna varit sen den? De har varit ganska lugna. Jag har tänkt mycket på återhämtning och sånt här. Det är klart man njuter mycket av den segern, men det blir ju fokus på Malmö-matchen ganska snabbt efter. Vad kommer att bli nyckeln i morgondagens match mot Malmö? Vi har snackat en del taktik med Rickard på genomgångar och sånt här. Så om alla följer vår matchplan så tror jag att vi kan ha en mycket god chans att vinna.